starting all this drama. It's me, bitch. God morgon på er. Klockan är typ 6. Nej, jag drev. Alltså, vet vad klockan är. Klockan är 10:46. Hoppas ni gillar min vloggvecka so far. Ni får gärna, om ni gillar min vloggvecka, får ni gärna tumma upp mina klipp. Då blir jag superglad. Ni får gärna tumma upp den här nu. Det är bara att trycka på den nu. Och om du inte följer mig redan så har jag inget emot om du gör det. Det är bara att trycka på prenumerera-knappen. Prenumerera. Gymmat på ganska, alltså jag har perioder då jag gymmar ganska mycket och mindre och sådär. Jag tar på mig samma kläder varje gång jag sätter gymmet. Allt samma jacka, jag vet inte varför just den här veckan. Då ska jag nog gymma rumpa. Jag har många som skrev på min förra video. Jag har inga sets eller reps. Alltså jo, det gjorde jag, men jag skrev inte dem någonstans. Eller berättade inte om dem. Så jag vet inte ens om halva de som kollar på mig vet om vad sets eller reps är. Men jag vet att ni är ganska unga. Jag vet inte om det är som ni gymmar. Eller jag vet inte. Ni kanske håller på liksom andra saker och hinner inte gymma. Så, om ni förstår. Men jag kanske säger det, jag kanske inte gör det. Vi får se helt enkelt. Jag brukar göra 12 reps och typ så 3-4 sets brukar jag. Sen har jag inte gymmat på fett länge för att jag har jättemycket skola. Jag har även YouTube som har ju nytt i mitt liv. Och jag har verkligen ingen tid att gymma. Så att jag har blivit jättesvag i allting. Jag kunde förut göra, alltså jag hade lite så här vältränade armar och så här. Nu är jag bara typ fett på hela kroppen. Men i alla fall, jag ska försöka göra ett helt okej pass. Men vissa övningar kanske jag skippar eller sådär. För att jag ibland, alltså jag tycker saker är pinsamt på gymmet. Jag vet inte varför. Om jag är med människor, typ min kompis Mimmi eller någonting, då kan jag vara som helst på gymmet. Men när jag är själv, då är det så här. Jag tycker det är så pinsamt att gymma på, alltså att filma på gymmet. Det tycker jag är jättepinsamt. Men vi får se hur det här blir. Jag ska försöka så gott så, alltså, som möjligt. Men jag kanske inte visar alla övningar och så där, för vissa saker är pinsamma. Men vi får se helt enkelt. Jag brukar alltid värma upp typ så här, på crosschain eller vad som helst, cykel, vad som helst i typ, alltså en jätteliten stund. Förr kunde jag stå i typ 2 timmar, men då värmde jag inte upp. Då ville jag bara gå ner i vikt. Klampig, så klumpig som jag var. Men nu ska vi köra någon sån här intervall bara i typ så här 10 minuter. Det är väl helt okej. Jag känner att jag inte kommer filma det här, för det kommer bara svänga så jävla mycket. Den här övningen kommer jag köra typ så här. Alltså jag vet inte vad jag ska säga, reps och sånt, för det kanske inte fattar det. Men jag kör 12. Jag kör 12 gånger. Vilar. Och så gör jag det gånger 4 eller 3. Med 4 så har vi sett 4 nu. Så blir det 12 repetitioner och 4 sätt. Och det är den här maskinen, tycker jag. Fast jag ska inte riktigt göra det så. Jag ska göra på något sätt. Det är min favorit. Men jag hittade inte, jag skulle egentligen gå fram och leta ett par typ 0,5 kilo vikter som jag kunde under fötterna. Jag ska visa hur jag gjorde istället. Jag tog såhär mattor, jag tog en matta så och så. Sen vikte ihop en till, jag vet inte om jag får göra så, men jag ska visa i alla fall nu hur jag ser ut om jag gör en squat, alltså en BB, utan att ha vikter under och med att ha vikter under, eller matta under som det blir nu. För jag är jättestor skillnad på mig, för jag är fotbollsspelare och jag är väldigt orörlig. Jag har alltid varit en så var liten, för jag fick jättemycket på tå när jag var liten. Jag gick på det varje dag typ, alltså på tå. Så då har jag blivit jätteorörlig och jag går på fotboll som sagt. Och är jättestel allmänt. Vissa saker som har med fötterna att göra. Så nu ska jag visa hur jag ska göra när jag jag blir en bi. Och ni kanske också har det här problemet, jag vet inte. Man har ju för olika anledningar. Men här är en av anledningarna som kan finnas. Så, här utan vikter bara, ska ni se hur det ser ut om jag inte har någon under fötterna. Så här ser det ut. Ser ni? Det här är inte så jättebra. Och har jag så här rak rygg och sådär, men jag kommer inte ner. Nu ska ni se. Om jag har matta under. Jag kommer nästan ner hela vägen. Såg ni skillnaden? Den var sjuk. Det var liksom från att ha rumpan här nere till typ, eller från att ha rumpan
här. Att jag knappt kommer ner alls och står typ som en jävla anka. Så här. Till att liksom gå ner hela vägen. Sen nu står jag på tå. Det är för att jag är jätteorörlig. Om jag skulle typ gå ner i en skott eller vad ska jag säga. Med fötterna, då skulle det typ så här. Åh gud. Ja, jag var tvungen att visa det, för det är många som klagar på typ, men du går inte djupt ner och sådär. Och då, för att, ja, det beror på olika orsaker i alla fall. Så nu tänkte jag hoppas skottmaskinen, eller smittmaskinen är uppe ledig. Jag tänkte göra på den idag. För jag orkar inte göra på den som inte är en smittmaskin som är bredvid. Okej, jag kör den här så istället då, ett tag. För den var inte ledig jag ska köra. Och då brukar jag ta på ganska höga vikter på den här, eller väldigt höga, typ på högsta man kan ha. För att den här är en annan slags maskin, och det är den här. Det är så här chins- och dipsmaskin. Som jag typ foten i mitten av, vad heter den här? Och så pressar man ner typ med så här, jämvikt i mitten av foten. Det här är nästa maskin som jag brukar typ göra. Ni kommer se hur den fungerar. Men man drar upp benen och så vet, pressar man neråt. Eller man trycker neråt. Jag vet inte dock för jag ska ställa kameran. Bästa en gång också jag 4x12 på bara ben. Och då använder man en sån här. Den är ganska elastisk. Men gud, vad fan ska jag visa det här? Så här. Den är ganska... Ja, man ska säga så. Det är elastisk eller... ska göra sina squats, en sån här smittmaskin, eller vad kallar den här maskinen för. De sitter fast, man kan göra på sån där också. Men jag känner för att göra på den här då. För att det är i sista, vet du, jag brukar alltid egentligen göra squats i början av passet. Men eftersom jag inte gjorde det idag så kan jag inte läsa på lika mycket, för nu är jag jättetrött i röven. För jag är spänd och knipt åt mig som fan hela tiden, så jag kommer inte orka göra lika många som jag brukar. Inte lika tungt som jag brukar. Vad kul, man ser att jag har svettats på också i spegeln. Jag vet inte om ni ser, men jag ser det så förjävligt ut. Dock ser min röv ganska stor ut, för den är pumpad. Den brukar inte se stor ut, den brukar se ganska platt ut. Sådär. Då får ni den här vinkeln, förlåt guys. Nu blir det ju clickbait här på er. Nu kommer hela kommentarsfältet fyllas med, oh my god, på din panna, du visar bara rumpan, oh my god. Som sagt, jag skulle börja med att göra det här egentligen. Så därför är jag lite klen. Men den blev ledig nu. Och att det inte var någon annan i närheten, det är också en grej. Men vi kör några till och jag kör som sagt 4x12 eller 10 på den här. För att det beror på hur svag jag känner mig. Nu håller min kamera på laddor, men sorry för den hemska vinkeln där i slutet. Många kommer klaga på att det visar mig röv som vanligt.
Och nej, jag tycker inte min röv är snygg. Varför tror du att jag tränar den? LOL. Okej, jag ska inte LOL för riktigt. Så vet, men nu ska jag dra mig hem. Så, yes. Om ni gillar tränas video så får ni göra tumme upp den här videon. Och du får gärna säga vad jag ska träna nästa gång. Jag brukar, det här är min liksom rutin när jag tränar. För att jag brukar aldrig träna armar eller någonting längre. Jag gjorde det jättemycket förut. Men då använder jag massa maskiner, ni ser ju bakgrunden liksom. Jag är inte jättebra på att träna armar och sånt där. Den där kan jag chimps och dips typ. Det är ingenting typ. Men ni får kommentera där nere vad ni vill se mig träna. Så kanske jag kan träna med kompis och någonting så blir det lite mindre stelt. Jag måste bara säga förlåt för att jag gjorde så hemska squats. Det var typ en hemska sätt i mitt liv. Det var ganska hemska, jag brukar göra bättre. Men det var för att jag brukar ju som sagt, nu tjatar jag jävligt mycket faktiskt. Men jag brukar göra dem i början av mitt träningspass, inte i slutet. Och nu blev det verkligen slutat av träningen och jag är supertrött och utmattad. Jag åt ju bara avokadomackor liksom till frukost och jag har inte laddat på så mycket igår heller. För jag tränade också. Men jag lovar, jag kan göra bättre. För jag har ju så här gått massa grejer när jag ska lära mig att skotts och sånt eftersom jag är stel och bla bla bla. Hos naprapater och hos andra tränare, hos mina nya tränare, hos Djurgårdens tränare. Alltså mina nya tränare är Djurgårdens tränare. Men ja, som har i skolan. Så ni vet. Och by the way, jag gjorde inte alla övningar som jag brukar göra när jag tränar rumpan. Så det finns så mycket man kan göra. Till exempel här finns det jättemycket man kan göra med benen. Och det finns jättemycket andra maskiner också. Men jag väljer att inte filma eller ta med dem eller inte göra dem idag. Jag varierar mig lite grann. Och man kan träna rumpa på olika sätt. Jag gjorde... Oj, jag glömde göra utfallssteg. Jag kanske borde göra det nu. Men jag kommer inte det med för jag orkar inte filma det. Jag hade inga rumpmuskler faktiskt. Så jag tränade upp dem i 2 år. Så jag har faktiskt... Alltså, den enda kroppsdelen jag faktiskt tränade i min rumpa. Alltså, jag har ingen annan kroppsdel som faktiskt är tränade. Typ. Eller benen då för sig. Ja, så ni vet, jag tränade upp min rumpa jättemycket för att mina framsida lår här, de var supervältränade och det gjorde så att jag blev ostabil med kropp och bla bla, jättelång historia i alla fall. Så jag har stressat hem nu, jag har fixat mig. Och jag ska åka till, jag måste ta någonting att äta bara först. Jag fixar mig rätt snabbt så där. Jag ska åka till Splays kontor. Det är någon grej där, jag vet inte vad det är för någonting, jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det är. Nu tar jag ut någonting bara. Nu är ni klar. Nu har jag ätit upp. Så snabbt gick det. En sekund så jag bara... Nu ska jag få skjuts. Nu är jag så på väg dit. Men jag tänkte bara säga så här. Jag har fixat post så att ni kan skicka post till mig på Splay. Och jag kommer alltid skriva det nu nere i beskrivningen så ni vet. Jättemånga frågor om ni kunde skicka post till mig så jag fixade det. Så nu står längst ner i beskrivningen och det kommer alltid stå där. Puss, puss. Och vloggar du? Hej! Kolla vilka jag träffar. Bea och så Joel. Ursäkta, det är Marcel. Han är helst, ja han är jättenöjd. Vi har i alla fall varit på här. Alltså vad ska man kalla det för? Lite grann typ fakta om YouTube. Ja. Bra för oss att veta om YouTube. Bra saker liksom. Vi är båda frågar samtidigt. Jag vet, alla frågar samtidigt. Och vilken fin färg han hade på sin vloggkamera. Ja. Han har silvrig, jag har röd. Alltså, det där var jättefint. Jag tänkte ta som dagens fråga och jag tycker den här var superbra. Och det är hon som skrivit den. Vad jag gör på fritiden förutom YouTube? Jättebra fråga. För det första, jag har typ ingen fritid. Nej, jag pluggar natur. Alltså, jag går i natur på gymnasiet. Ja, det är min lilla syster och mamma. Jag får inte så mycket fritid över om jag ska vara helt ärlig. Jag har knappt tid att göra den här vloggveckan faktiskt, tyvärr. Jag är jättestressigt och mår typ dåligt över. Ja, fin viran. Sen i alla fall så spelar jag fotboll också i ett lag. Jag vet inte vilket lag blir nästa säsong. För jag vill inte gå kvar i mitt lag som jag går i nu. Sen, jag har typ ingen tid. Ibland försöker jag gymma, just nu försöker jag gymma ganska mycket och sådär. Det är svårt, jag hinner knappt med. Och sen YouTube ägnar jättemycket tid åt. Och lite åt musicali också. Och sen kommer lite pojkvän och lite vänner ibland. Och jag bara, pojkvän, vad menar du med det? Ingenting menar jag med det. Ja, min pojkvän Alex. Jag hoppas ni gillar den här vloggen. Ge en tumme upp och glöm inte prenumerera för mer videos om mig. Vi ses imorgon. Torsdag blir det då. Ja, godnatt. Puss, puss.